En morgon händer tågs vid 13:30-tiden på Torggatan i Trollhättan av polis. Barnen misstänks ha stulit cigaretter från en matbutik. Enligt polisens prestales person ska mannen även ha tänt eld på något dena på Skandik, Skandik, Svania. Mannen ska ha uppvisat ett märkligt beteende och omhändertogs av polis enligt lagen om psykisk sjuka. Hans identitet är fortfarande okänd. Man stal cigaretter från matbutik i Trollhättan. Gratis cigaretter från matbutiken fixar man om en märkligt beteende. Man stal cigaretter från matbutik i Trollhättan.